Ja, det är kallt ute. Det beror att det är is på havet. Eller början av Skellefteälven. Men skit i det, nu går vi. Åh, is! Titta bubblan! Nu kastar vi den här pinnen. Och den fastnade. Lägg ner dina stenar här. Ja. Jag klarar att kasta över de där vita sakomgängarna. Jag tror det. Ja! Det gick inte ner! Det ser inte ni, men det gick inte ner i alla fall. Jag tar en sten av varje. Det får du inte. Oj, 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 oj. Woho! Ja, vi tar det där från en annan. Nu ska jag kasta lite mer. Åh jävlar vilken konik. Wow. Ja, där ser ni. Nyss. Krascha isen. Ja, la. Nu ska jag krascha isen. Men alla, det där var ju inte så schysst. Vi kraschar med! Det där var inte lika kul som en planka. Som jag tar en planka och... Men den där var ju för mjuk. Ja, vi tar den här. Haha, den får under. Vi tar en till. Men, kolla där! Den flyter. Fast ni ser inte så jättebra i kameran. Fast den är där. Det ser jag alldeles från vårt håll. Det syns inte heller så jättebra från vårt håll. Har en till sten? Vilken planka! Lägg! Ah! Vilken flex! Och där ute flyter den. Jag rullar ner här också. Men det är inte nödvändigt. Det här är vi. Varför det? Allt är nödvändigt. Okej. Han pajade. Nu ska jag ta upp lite is. Som ni ser här. Åh, vilken cool. Titta. Va? Låt folket se det här. Tog upp det från stenar. Nu pajar det. Ja, det här var allt för det här avsnittet. Men vi ses sen. Men först ska vi köra lite baseball med is. Ja, där har han hämt den. Alla, skynda dig nu. Ja. Jag har hittat pinnen. Nu kör jag. Vi står här. Innan jag pajar pinnen. Ja, det var allt för idag. Hejdå.